en extra bagage i bagagehyllorna. Det är det jag menar. Informera om att den var frågan när man känner sig allt. Men jag vet inte om det är så lämpligt att jag och min egen facklig representant sitter i det här. Jag tror att det kan vara bra om vi skulle visa en nät här. Men det kan bli vill att någon... Och sitter ni i rätt vagn och vid rätt plats så behöver vi inte titta på era biljetter utan då har vi all information om er resa och eventuell anslutning i våra arbetsverktyg. Med detta sagt så vill vi runda av och än en gång önska er välkomna ombord och tillönska er en trevlig resa med oss. Jag är glad att ni har rätt koll. Jag gör det. Jag vet inte riktigt. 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 Jag Men det är vissa bokstäver som alltid kommer fel. Jag såg inte det där. Thank you.
Välkomna ska ni vara till ett SJ:s snabbtåg 525 som ska ta oss ner till Malmö central. Vi har en bist ombord och den finns belägen i vagn nummer 4. Sitter ni i rätt vagn och på rätt plats som står på hemlätten så kan ni luta er tillbaka och njuta av resan. Vi har all information om er resa och eventuella anslutningar av våra arbetsverktyg. Är det något någon över under resans gång så tveka inte att ta kontakt med någon av oss som arbetar ombord. Vi önskar en trevlig resa. Till VKM är både Nivå och Kalmar, 11.36 spår 4B, Tåg Kalmar spår 4B.
är ju positivt. Ja, det var det. Thank you.
hans huvudbanegård.